tillbaka från 80s Glam Rock. Skulle egentligen varit med förra veckan och gjort ett ny LP-videorecension, men det är ingen som är tillbaka nu den här veckan istället. Och vi har en tredje skivan att visa upp ur den här LP-videorecensionssamlingen, vad det kallat. Och första var Rising Force med Yngwie Malmsteen och andra var Marching Out med Yngwie Malmsteen. Och gissa vilken skiva det blir idag då? Vad kan det vara, tror jag? I alla fall, det är den tredje skivan med Yngwie Malmsteen, Trilogy. Jävligt bra platta här. Släpptes 1986, gjorde den. Så vi kan ta och kolla lite hur den ser ut med insidan så och baksidan och allting. Ja, här då har vi Yngwie Malmsteens då tredje skiva, Trilogy. Jävligt coolt omslag faktiskt. Jag såg en intervju med han, så ser den här draken har ju tre huvuden då, och det betyder att det är hans tredje skiva då. Han har gjort tre skivor. Och även han som har designat. Nej, också han designat allihop faktiskt. Och här har vi baksidan. Också väldigt snyggt gjort. Vi kan kolla hur insidan ser ut. Här har vi bild på den coola Yngwie Malmsteen. Här och som vanligt brukar vara lite låttexter till låtarna. Vet dock inte varför, jag har inte alla låtar aldrig med för. De får inte plats mer så skiter de tar de andra kanske. Sen lite special thanks som vanligt och allting. Så ser den ut. Ja, så ser den ut. Och vi kan gå in på låtlistan där. You Don't Remember, I Never Forget, Liar, Queen in Love, Crying, Fire. Fury, Sunfire och Magic Mirror, Dark Ages och Trilogy Suit Paul 5. Och Trilogy där, det är instrumental låta och även Crying, en ballad instrumental låt. Väldigt sköna fina låtar. Just Trilogy kör jag ju alltid på konserter också. You Don't Remember, I Never Forget är ju en jätteklassiker. Den är superbra låt faktiskt. Och första skivan är med Mark Bowles, den nya sångaren alltså. Men tyvärr så han var med och spelade in skivan i alla fall och några livespelare, men inte mycket blev han inte. På sen, USA-turnén sen, och då var det Jeff Scott Soto som kom tillbaka, för han hade ju problem med rösterna där, Mark Bowles och andra saker. Så det blev inte riktigt långvarig karriär. Men faktiskt senare i Yngwies karriär så kom Mark Bowles tillbaka. Han var med på Inspiration-turnén och sen så var med och släppte in en skiva med honom. Ja, 86 sa jag och bra skiva. Han turnerade runt med USA och var förband till olika band. Och bland annat Triumph, kallades band. Och de andra var med också. Sen Martin Jakob hoppade av sen. Den här skivan och faktiskt Yngwie Malmsteen spelade in mest bas och förmärktes med också. Men skivan Trilogy, det var den. Sen kommer tillbaka nästa vecka och recenserar och visar upp en annan skiva. Undrar vad det kan vara för något, tror jag. Men tills dess, ha det jävligt gött, så syns vi snart igen. Ciao!